es que se me cosa buenísima. Parece un mechlir. Nézzen még 1967 vs. 1-2-6 Schiller Suomen hissitarkastus, oi no, jätte finis. Som sagt, den är 1967 byggd och det är den enda valmatchlirande hissen som jag någonsin har sett som har fönster, tänk. Den enda. Tror inte att det finns så många i Finland med fönster i dörren som är av tillverkaren valmatchliren. Ska man våga trycka oss upp här? Stannar så kraftigt.